Hallå YouTube! Välkomna tillbaka till kanalen Ernie Rides där vi testar alla elsparkcyklar vi kan komma över. Och vi har ju en ny Ninebot här idag. Jag ska gå igenom lite grann här alldeles strax, en F2 Pro då. Så ska vi snacka mer om den. Men först av allt vill jag säga också tack så jättemycket för nya prenumeranter som har inkommit. Jag ser att de tickar på några stycken den senaste tiden och det är verkligen superkul. Vi börjar komma lite kommentarer också kring att videos faktiskt har hjälpt någon. Och det är ju det man är ute lite efter när man gör den här typen av video, så att inte bara för att jag ska ha roligt att köra utan för att ni kanske kan ha lite nytta av min synpunkt på skotrarna. Sen som alltid kan det ju givetvis vara så att jag tycker någonting är mindre bra eller jättebra och någon annan tycker något annat. Det är inget konstigt såklart, men jag gör mitt bästa för att liksom förklara vad jag upplever och så får ni ta det som tips och se hur ni kan nyttja det när ni ska välja skoter till er själva framöver. Grymt hörni, nog snackat. Nu går vi igenom F2 Pro här, så häng med. Jajamän. Hörni, vi ska ta en titt här på skoten och jag tänker som så att vi börjar uppifrån och ner då. Och ni ser här det bredare styret. Det hade ju även Max G2 till exempel. Så det finns ju även på den senare. Det här är ju alltså vad jag förstått det som flaggskeppsmodellen inom F-serien då. Och den har ju då också det här bredare styret. Ni känner igen blinkerserna från Max G2. Ganska trevliga blinkers. Tydliga. Blinker på varje sida så man lätt att se bakifrån och framifrån. Superkul. Och så stänger man av dem genom att trycka på samma håll. En vanlig tuta där. Inga konstigheter, men man kan även plinga som en vanlig, på en vanlig ringklocka. Då. Och det tycker jag är bra för många känner inte igen den här riktigt när man är ute och kör. Så jag föredrar den här ofta för det låter lite trevligare. Man tror det är en cykel som kommer och man uppmärksammar det på ett annat sätt än den elektroniska tutan. Vidare har vi även en liten bonus här som kan vara trevligt. Det finns en, den följer med som man kan skruva fast som en liten hängare här då. Men var lite försiktiga när ni hänger saker här för om det börjar svaja och ha sig när ni åker så är det lätt att tappa balansen. Så var försiktiga med det. Och som vanligt då, så sitter det ju en broms som bromsar framhjulet. Och bak är det elektronisk broms och den kan du ställa in i appen. Då. Inga konstigheter. Vi ska röra oss neråt lite. Häng med dit också. Jajamän, det jag tänker vi ska titta på nu då, det är ju fällmekanismen. Och då har vi en sån här liten sprint där. Vi drar ut så den tar stopp där. Det går alltså inte att dra längre ner nu härifrån. Och det är som en liten feature, säkerhetsfeature. Så för att fälla så drar vi ytterligare en gång och trycker ner. Och då fäller du stången som vanligt då, och lägger ner och så klickar man i där bak. Och när den ska upp igen, då är det bara att fälla upp och låsa fast. Så. Jajamän. Yes. 10 tumstäckar, alltså de är helt slanglösa också. Däremot är de ju luftfyllda. Så man får pumpa dem. Men du har ingen slang i och även de här däcken, precis som Max G2 till exempel, har ju den här jellylagret då, som är självläker. Kallar man det självläker? Self-healing står det ju. Vi kallar det självläker. Mindre stickhål av något slag man kör på något vast till exempel som ja, cirka 2, jag kommer inte ihåg om det var 4 mm eller vad det var. Hur som helst, vi tittar närmare. Här har vi något spännande som vi inte ser så mycket på andra däck. Jag tror det här är nytt på den här modellen, men nämligen det sitter som en liten räfflingar på sidan här. Och de är till för att hjälpa till att få en bättre, vad kallar man det på svenska, traction. Drag, alltså att den, när du svänger skarpt eller i vått underlag i kurvor och så här, att du har en bättre traction control. Jag vet inte exakt vad den svenska översättningen blir. Men jag tror ni förstår vad jag menar i alla fall. Och sen såklart då har ni ju bromsen där. Och det är en vanlig trumbroms bara så här, liksom mekanisk så bromsar däcket då. Inga konstigheter alls där egentligen. Jajamän hörni, vi ska ta en titt här också. Det sitter ju nämligen en dämpare här som ökar komforten. Det är svårt att få upp den här nu som ni ser helt, men ja, ni hajar. Jag ska demonstrera den lite också. Här får ni se. Sådär. Och
G2 Max hade ju dämpare bak också. Men det har inte F2 Pro, den har bara den där fram. Och det är inte så bara, den är helt okej den där dämpningen. Men vill man ha maximal komfort och ha mycket ojämnheter där man åker, då skulle jag sikta på en Max G2. Annars är F2 Pro en ganska trevlig skoter. Hörrni, jag är nästan på väg att glömma de viktigaste grejerna av allt. Spexen har vi också. Vi har en 450 watts bakhjulsdriven motor. Själva skoten är IP5-klassad. Och IPX5 kanske man säger i och för sig. Och batteriet IPX6-klassat. Det här gör ju att man kanske inte ska kasta ner den i sjön eller doppa den i pooler eller något. Men lite vattenstänk sådär när man är ute behöver man inte vara jätteorolig för. Det bör inte vara några jättefarligheter så sett. Vad sa vi då? Bakhjulsdriven. Och vi har precis 450 watts motor. Och sen går den max 25 km i timmen då. Vilket är helt okej och räcker gott och väl. Med tanke på att den svenska lagen idag är lite tråkig. Så som säger att max får gå i 20 så är ju 25 ändå ganska fort. Plus att ska man bara cruisa runt lite så behöver man ju inte ha så mycket mer fart än så. Och vill man ändå ha mer fart på just den här modellen. Ja, då får man leta upp hur man löser det. Yes. Bra hörni. Nu däremot så tror jag vi har fått med det mesta. Och är det något jag har glömt, ja då får det vara så. Då får vi ta det i ett senare avsnitt. Nu ska vi ut och köra. Häng med! Fint då också. Hörni! Nu ni! Ser ni, står jag klar här med F2 Pro. Vi ska först ta en liten runda på den här grusplätten här. Jag tror vi ska ta en liten offroad-runda sen inne i dit jag ska då. Och sen åker vi ut in här och kör något varv upp här. Förbi den här svängen där jag brukar åka. Där det är mycket gropigheter och hela vägen bort till Näset är det väldigt gropigt och jävligt. Så då får vi en chans att testa komforten lite. Men vi börjar här, får vi se vad vi kan göra med de här grejerna då. Så här har vi både liksom grus och håligheter. Så det här får ju fjädringen verkligen jobba. Det blir lite stötigt ibland, såklart om du kör på lite sten eller någon större grop och så här kan vara lite jävligt, men hade vi inte haft en fjädring, då hade ju den här lilla korta testturen varit ännu mer obehaglig. Nu ska se om vi hittar en grop här kanske, vi kan, ja det blir lite hackigt så. Ja men ge fan, jag kör ner i gropar då, vi säger så. Men det är absolut inte, ska man bara åka en kort bit, nu är inte det här det allra värsta som finns i grusväg såklart, det finns i grusgrusvägar också. Det är lite mer packad grusväg, men ändå, man får en bild av att det är inte, jävlar. Ja, nu ger vi oss det här på en skojlig, det kom väldigt mycket pötthål där nämligen. Så det, shit. Ja, men så där kanske inte de flesta kör, jag vet inte. Där får ni avgöra själva, men då har ni fått en liten idé om i alla fall att det blir lite obekvämt i längden. Så vi fortsätter istället mot Näset och så passar vi på att köra ner i de här håligheterna som är här till exempel. Det är ju lite mer så här jämn hålighet eller vad man ska kalla det. Så där är ju stöten blir ändå mer följsam. Det är lite av en fröjd där att köra till exempel Max G2 som har fjädring bak också. Det blir snarare lite mer puck eller pistkul sådär. Medan det annars kan lätt bli lite stötigt och jävligt om man inte har. Har man ingenting alls då hade jag inte velat kört det. Men jag är väl gammal och grå också antar jag. Jag ser många yngre körskotar som är odämpade och de verkar tycka det funkar helt okej. Okay. Ja. Nej, men stötdämpningen sa vi. Stundvis kan det ju vara lite jävligt. Men det beror ju på hur fort man kör också. Jag försöker ju hålla konstant 25 nu och vill ju komma framåt istället. Jag tycker inte om att köra sakta riktigt. Och då klart då vibrerar och skakar det mer när man kör ner i en liten grop eller över en liten uppebuckling typ. Så där får du väl anpassa hastighet efter väglag. Men jag tycker den jobbar på bra stötdämpningen. Man får mer komfort såklart än utan.
Vill man maxa komforten, jag säger det igen, köp en Max G2 eller värre saker. Men inom, om vi ska hålla oss till Ninebots nu då, så skulle jag gå på den i så fall. Jajamän, vi är ute och kör nu runt Näset här, runt udden. Det blir ju lite som att köra på grusplätten i och för sig. Det är lite mer rörligt grus. Kommer någon uppförsbacke ibland. Så där, inte så långt så vi kan kalla det backtest. Men ja, det är lite ojämnt och lite guppigt och jävligt. Så det blir bra. Det är nog många som har den här typen av terräng också. Så. Ja, det vibrerar lite här och var. Det är ju ändå på grus och hårdpackat grus vi kör på. Så det är klart det är lite vibrationer får man räkna med. Men stötnäppningen gör sitt jobb. Gött mos, vi ska dra vidare. Jag ska hitta ett ställe. Vi ska köra ett litet backtest också, tänkte jag. På vanlig normal asfalt så här går det superbra. Det är aldrig några större problem. Så att... Oj, här vart det värre drömt. Nu kommer jag smygandes förbi er här. Så, tack. Nu ska vi göra ett backtest i alla fall. Och här har vi en jättefin backe, ganska bra lutning och den är långbrant. Har med mig fart, kör 25 just nu i sportläge. Då. Så nu är tanken att vi ska ta oss upp för backen och vi ska inte få motorstopp. Ska bara få passera de här trevliga herrarna först. Och det är full bot som gäller här nu. Ska vi se hur väl vi tar oss upp då. Ja, vi håller 25 fortfarande och vi är inne i backen redan, så kan vi väl ganska enkelt konstatera att det kommer inte att vara några problem. Vi tappar inte ens fart. Den driver på väldigt fint den här maskinen. Jag trodde ändå vi skulle liksom tappa lite i farten, men vi fick ju med oss mycket momentum upp. Då brukar backarna gå mycket bättre i alla fall än om man ska stanna och starta mitt i dem. Och nu är vi uppe här, så att det här är inga konstigheter. Uff, vilka ojämnheter den här stans cykelvägar och banor. Alltså det är... Och här ska vi upp då. Så, nu drar vi på här. Uff. Men nu vet jag inte om det sket. Nej, nu kommer det. Jag tänkte säga att det sket nog för att vi skuttade ner i ett sånt där spår efter runnit regn. Men nu plockar han upp fart igen och då... Det är från home, it is från home. Ja, det vibrerar lite kul med andra ord. Men det var inga problem. Ja, vi har lite fart med oss. Vi kör 25. Uppför. Asfalt den här gången då. Ja, nej men ja, vi tappar någon kilometer här. Det var 22-23. Det är ju inte så... extremt brant eller långbrant eller vad man ska säga så. Inga problem, inga problem, inga problem. Nu ska ni få hänga med. Vi ska in på en cykelbana här då, och där är det nylagd asfalt. Jag tycker liksom att det finns roligare sträckor de kunde asfalterat dock, men det kanske är ett led i flera. Fler. Shit, vad nice. Så här kan man ju till och med köra en skoter som inte har stötdämpare. Shit vad nice det är. Nylagd asfalt, liksom bara någon vecka gammal tror jag. Det finns inga ojämnheter liksom. Jajamän hörni, nu är vi klara med testen av Ninebot F2 Pro. Och
Det här är ju då som sagt en skoter som passar ganska många. Man behöver ju inte vara entusiast eller behöva ha det värsta eller så, utan man vill ha en bra skoter liksom, kanske mycket för att pendla eller ta sig fram och tillbaka till träningar, jobb och som sagt lite sådana där grejer. Man vill ha lite komfort, du har en främre dämpare till det. Du behöver, vill inte krångla för mycket med eller riskera punkteringar. Du har slanglösa däck med sån här jelly layer som täpper till mindre hål som kan uppstå när man kör på vassa saker till exempel. Du har blinkers så du kan köra säkert. Använd dem, det är suveränt. Och ja, en vanlig liksom lampa här då, som sagt, för mörkerkörning. En ganska trevlig skoter det här. Kör man mycket på grus, ojämn väg och så, då blir det lite skakig, lite vibration. Man kan känna lite grann i fötterna om man åker långa sträckor. Det är väl liksom, men så är det ju med väldigt många skotrar som inte har premiumkomfort så att säga. Så det får man väl ha i åtanke då, hur man ska köra. Batteriet räcker upp emot en 5,5 mil. Det är ganska bra ändå. De flesta åker ju inte så långt kanske i en körning om man inte är ute bara för ren nöjeskörning. Då kan man ju lätt beta av ett par mil. Ringklocka så man kan visa att man är på, kommer och den har fällmekanismen. Vi gick igenom tidigare. Går att fälla ihop och lyfta upp för trappor. Den väger cirka 25 kilo så lite tung. Men bor man i lägenhet så ja, det kan man nog överleva då. Eller så lyfter man den bara på båda sidorna i uppfört läge. Får plats i en bil också. Kanske inte den mest kompakta skoten. Men har man inte allt för mycket annat kraft där så ska det väl gå bra. Eller så slänger man ut ungarna och kastar in skoten i baksätet istället och så bara pjum! Det här får vi klippa bort så. Nej men så är det. Och jag tycker det är överlag en rolig skoter. Ninobot verkar ju göra ganska trevliga skotrar. Och det här är en tredje modell jag testar nu. Max G2 och sen har jag en E2 Plus hemma också som jag har testat. Hörni, stort tack för att ni har varit med och tittat. Jag hoppas ni ska uppskatta videon. Jag ser att Max G2-videosarna har fått väldigt bra respons, i synnerhet del 2. Vilket är väldigt roligt. Det tyder också på att jag kanske gör någonting för att hela tiden ta mig framåt och göra bättre avsnitt med. Vilket jag tycker är väldigt spännande att se, så att jag gör avsnitt som är kul att titta på också. Och som vanligt då, har man funnit den här videon hjälpsam, tryck prenumerera och tumme upp. Kommentera gärna vad du vill se framöver. Och dela gärna kanalen, för det är spridningen som gör att vi får fler prenumeranter. Och på så vis kan kanalen växa och jag kan leverera roligare innehåll också. Så är det. Tack så jättemycket. Nu ska jag sticka iväg. Whee!